Vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Vi är iväg i kvällens andra lopp. Här kommer nummer 5, Good Vibes. Har invändigt nummer 3, Seventh Heaven. Sedan nummer 1, Deborah S. och nummer 4, Olga Toma. Avslutar ju 2, Backdraft 6, Nocturne Zone. Leder mitt i första kurvan, det gör nummer 3, Seventh Heaven. Närmast följd av nummer 5, Good Vibes 1, Deborah S.H. Som fjärde följer nummer 4, Olga Toma. Sedan har vi nummer 2, Backdraft. Och nummer 6, Nocturne Zone. 500 meter har öppnats efter en 13,6. Vi har de 1500 meter från mål med 3, Seventh Heaven i ledning. Före nummer 5, Good Vibes. Tredje häst är nummer 1, Deborah S.H. Ett Deborah S.H. som är ute som första häst i andra spår. Följs då i rygg av 4, Olga Toma. Sedan också 2, Backdraft 6, Nocturne Zone. 3, Seventh Heaven. Snett på utsidan nummer 1, Deborah S.H. Där bakom nummer 5, Good Vibes. I andra spår 4, Olga Toma. 1000 meter har öppnats efter en 16,6. Vi börjar sista varvet. 3, Seventh Heaven leder med favoriten 1, Deborah S.H. snett på utsidan. Där bakom 5, Good Vibes, 4, Olga Toma. Avslutar jag 6, Nocturne Zone och nummer 2, Backdraft. 850 meter återstår. Nummer 3, Seventh Heaven i ledningen. Favoriten 1, Deborah S.H. finns nätt utvändigt. I rygg på ledaren nummer 5, Good Vibes. I andra spår 4, Olga Toma. Avslutar ju 6, Nocturne Zone och nummer 2, Backdraft. Drygt 500 meter kvar. Hästarna ska strax in i sista kurvan. 3, Seventh Heaven. 1, Deborah S.H. Före 5, Good Vibes och 4, Olga Toma. Femte häst är 6, Nocturne Zone. Avslutar ju 2, Backdraft. Sida vid sida nu 300 meter från mål. Nummer 3, Seventh Heaven och favoriten nummer 1, Deborah S.H. Där bakom 5, Good Vibes, 4, Olga Toma. In på upploppet har favoriten nummer 1, Deborah S.H. kopplat greppet. 1, Deborah S.H. leder. Fram som andra häst nummer 4, Olga Toma. Det är nummer 1, Deborah S.H. som är på väg mot segern före 6, Nocturne Zone. Nummer 1, Deborah S.H. Diskvalificerad häst nummer 2, Backdraft.